Hallå, då ska vi ta och dra igång dagens webbinar. Ska bara se om Frank byter bild så ska jag ha någonting att prata om också. Där kom det. Kalas, välkommen till, som sagt var, till dagens webbinar. Jag ser att det ramlar in folk i rask takt, vilket är jätteroligt. Vi har fått ett väldigt, väldigt stort intresse för det här webbinariet, men det är som Frank priser, så då vill ni höra vad som händer. Vi som kommer att prata idag, du kan byta bild Frank. Vi som kommer att prata idag är Frank Hage från Norge och Thomas Tillander och jag, Ken Söderlund. Och alla vi tre jobbar ju med Citrix och så vidare på Commaxx, och som jag tror ni känner till oss som flesta av er. Dagens agenda, väldigt, väldigt, väldigt mycket nytt inom Citrix CSP. Både vi och Citrix har sagt att det är de största förändringarna inom Citrix CSP någonsin sen det kom. Och jag hoppas ni håller med oss om det vid dagens slut. Vi är väldigt exalterade att se, när vi ser vad som kommer, vad som är på gång. Väldigt mycket av det ni kommer höra idag är sånt som ni har efterfrågat länge. Så att jag hoppas att ni tycker att det är bra. Och de här första CSP-update-delarna i agendan hade vi tänkt försöka hinna med på 30 minuter, som är den tiden vi har satt på det här webbinariet. Sen kommer vi att köra en förlängning på ungefär en halvtimme till, då vi kommer att prata mer i detalj om Citrix Workspace Essentials. Vad det är för någonting och vad det ger för möjligheter, framförallt att sälja till andra kunder än de normala, reguljära Citrix-kunderna. Och jag ska även visa hur det fungerar om demohjälmarna är inte mot mig. Och sen så har även ControlUp släppt en del nyheter som handlar om det här the last mile, det vill säga från servern till användaren och användarens utrustning, och som också är väldigt intressanta nyheter för er som service providers för att kunna hantera och managera även endutrustningen hemma hos kunden. Så när det gäller felsökning och support och hantering och så vidare. Så att, har ni tid, är gärna med den sista halvtimmen också. Det var agendan. Då lämnar jag över ord och bild till Frank. Tack, Ken. Tycker jag att jag ska prata om den här också? Ja, det spelar ingen roll. Ändå, vi väl hoppas vi får resa till utlandet igen och till kanske USA i januari. I januari har ju Citrix sin partnerkonferens. Den blev ju avlyst i år, så jag regnar med det många som har lust att resa nästa år. Så vill bara anbefala er, och som Kent har skrivit här, ta damm av resväskan eller ta bort stövet av kofferten, som vi säger på norsk. Bok kalendern deres i dagene før og etter 10. til 12. januar i 2022. Så dere er hjertelig velkommen med oss i Commaxx til Citrix Field Kickoff i Nashville, Tennessee. Jag kan säga bakom de kommentarer att i stort sett alla konsulter och tech, alla som jobbar med Citrix som jag har pratat med de senaste månaderna här, har sagt att de ska åka med. Så jag tror vi kommer få det största deltagarantalet någonsin. Det var någon som sa det, att när det här coronarestriktionerna nu släpper, så kommer alla att bli som kor på grönbete, som vi säger i Sverige. Alla kommer att strutta omkring. Men vi åker i alla fall från den 8 januari till den 13 januari. Och jag kan bara säga att jag har redan bokat flygbiljetten. Den är bokad och klar. Så Frank, varsågod. Kent är som vanlig positiv. Vi, Kent nevnte hvem som er med oss i dag, meg, Thomas og Kent. Vi har også med oss Marius fra Citrix. Marius er partner manager for CSP-programmet i Norge. Så Marius vil også være behjelpelig med å besvare spørsmål underveis. Når det gjelder spørsmål, så som vanlig oppfordrer vi alle sammen til å bruke questions-feltet som er i GoToWebinar. Still spørsmål der, så vil vi besvare dem underveis eller til slutt. Så, hva er det som skjer hos Citrix om dagen? Jo, mye handler om cloud, Citrix Cloud.
Og mye handler om hvordan vi kan hjelpe både sluttkunder og partnere til å nyttiggjøre seg verdiene som ligger i Citrix Cloud. De fleste partnerne I dag kjører jo med on-premise-baserte Citrix-løsninger, som consumption-basert modell, hvor man betaler for forbruket måned for måned. Ulempen med mange av disse on-prem-løsningene jo at det en ganske høy administrasjonskostnad. Det mange miljø som skal vedlikeholdes, patches, oppgraderes og så videre. Og disse problemene medfører også at det begrenser hvor raskt kundene våre og brukerne våre får tilgang til ny teknologi som Citrix utvikler. For eksempel Teams-optimalisering og nye features I Teams-optimalisering som Citrix kommer med. Og vi kan også komme opp I problemer der vi har issues med å skalere miljøene våre raskt både opp og ned. Så Citrix introduserte jo da Citrix Cloud for en del år siden, og har også introdusert det her også på CSP-programmet som vi snakker om nå I dag. Citrix Cloud gir jo mange fordeler med at det enklere å skalere, mye raskere å installere og rulle ut nye kundeløsninger. Man får hybrid fleksibilitet ved at man kan bruke da Citrix. Kent, mute deg. Man kan bruke Citrix både I Azure, on-prem I kundens miljø, eller I AWS, eller hos deres datacenter for eksempel. Man får kontinuerlig tilgang til nye features og funksjonalitet. Citrix ruller ut I snitt hver 14. dag nye oppdateringer til alle kunder I Citrix Cloud, som gjør at man får ta nytte av da, ny teknologi øyeblikkelig Citrix lanserer det her. Og det en enkel administrasjonsløsning gjennom at alt ligger I cloud. På CSP-programmet så har det vært noen begrensninger som har gjort at det har vært for noen vært litt vanskelig eller upraktisk å ta I bruk Citrix Cloud. Og en av de tingene det at vi har hatt 12 måneders commit på en del lisenser. Så for å få best mulig pris så har vi måttet ha committet x antall lisenser I over en 12 måneders periode. Det henger jo ikke helt på greip, som vi sier på norsk, I forhold til det businessmodellen som en hostingpartner har. En hostingpartner vil jo gjerne ha en consumption-basert modell, som gjør at man enkelt kan flekse opp og ned måned for måned, utifra hva som forbruket hos kunder man har. Co-terming har også vært et issue for de partnerne som har tatt I bruk Citrix Cloud, hvor man da får forskjellig co-terming, og co-terming da, når man oppretter en cloud-tenant I Citrix Cloud, så vil den ha en varighet på 12 måneder. Så hvis jeg oppretter en kunde I dag I Citrix Cloud, så vil den kontoen være gyldig I 12 måneder fra I dag. Hvis jeg oppretter en konto, ny konto I neste uke, så vil den kontoen ha 12 måneders periode fra den dagen. Så det og det samme også hvis jeg ønsker å utøke lisenser på en eksisterende konto, så vil de også få forskjellige co-terming dato. En annen ting jo det at på CSP-programmet så har vi hatt begrenset med tilgang til begrenset antall type lisensmodeller lisenstyper I Citrix Cloud. På subscription-siden eller på kjøpesiden så har man hatt et større variasjon av lisensmodeller å kunne velge blant. Og så har man det neste siste punktet som går rundt channel conflict. Jeg opplever at det et stort problem I dag, I alle fall ikke I Norge, men det en gang slik at CSA-butikken til Citrix og CSP-butikken to forskjellige områder. Så hvis en kunde ønsker å gå fra kjøpte lisenser til CSP-lisenser, så vil det være noen I Citrix som blir straffet på en måte for det, fordi de mister revenue. Det her ønsker jo Citrix å gjøre noe med, og det jo det som skjer nå, det.
Så det Citrix nu gör som vi ska gå lite närmare igenom nu på de nästa slidan är det att Citrix droppar nu slutta från april av och benyttar sig av det vi kallar commit. Det vill säga att man har gått över till en som det står här true consumption modell. En modell där man bara betalar för det faktiska förbruket månad för månad. Citrix lanserar också en promo som ska göra det enklare för folk att ta i bruk Citrix Cloud och flytta kunder från on-prem till Citrix Cloud. Vi får tillgång till flera SKU. Och Citrix introducerar också det som vi kallar då customer mapping som vi kommer tillbaka till också för att då och kunna fjärna konflikter mellan då CSA och CSP-butiken till Citrix. Och samtidigt självklart har de utvecklat en del migreringsverktyg som ska göra det här enklare för oss. Så hvis vi går lite i baklängs rekkefølge så kan vi starta med det med CSP user reporting. Det har ju varit nämnt tidigare hos Citrix och varit brukt tidigare men har väl kanske inte varit praktiserat av alla sammen. Det nya kravet är att CSP-partnerna må tagga vilka kunder de har i Lui så länge kunden har över 100 brukare, hvis jeg ikke husker helt feil. Och det är för att Citrix ska kunna kompensera de account managers i Citrix som miste då kunder över på CSP-programmet. Det är också för Citrix för att få en översikt över vilka kunder brukar faktiskt Citrix. Ute i verden nå, for vi ser jo da at mer og mer går jo over på CSP-modellen. Så det også å få en oversikt over hvilke kunder det her er også selvfølgelig interessant for Citrix. Dette her brukes ikke til noe annet enn det jeg sa nå. Dette brukes ikke til av Citrix for å kontakte kundene deres eller hente ut annen type informasjon. Dette er kun for å gjøre det som jeg nevnte. Så får du, Marius, skyte inn her hvis det er noe ting jeg glemmer underveis når vi snakker om det her. Vi får også en ny lisensieringsmodell for CSP-programmet som jeg snakket om litt i sted. Det vil si at committen som vi har tidligere hatt forsvinner. Vi må fortsatt ha et minimum av 25 brukere per partnerkonto. Men ingenting annet enn det skiller seg. Så i praksis så vil jo det her si at det å ta i bruk Citrix Cloud vil bli billigere bare ved at vi fjerner committen, fordi det som i praksis skjer, det er at flexprisen forsvinner og alle havner på tier 1, 2 eller 3 eller 4. Så hvordan fungerer det her i praksis? Alle nye ordre som är lagt efter 1. april 2021 vill vara innanför då dessa nya reglerna. Alltså man treng inte att rapportera någon commit. Uttaget eller vad man ska rapportera så är man självklart fortsatt i Lui. När det gäller existerande tenants som man har i Citrix Cloud så må de fortsatt rapporteres på den gamle måten frem til man fornyer tenenten. Det vil si når da den 12-månedersperioden har gått og man skal fornye kontoen sin, så kan man gå over på den nye modellen. Det vil si at da innen en periode på 12 måneder fra 1. april, så ska alla partnerna i världen vara över på da, den nya licensmodellen hvor man inte benytter sig av commit. Och som jag sa, det är fortsatt ett minimum på 25 brukare per partner på CVA och CVAP. När det gäller endpoint management, premium och premium plus, så må det vara minimum 25 brukare
per kunde. Og så kanskje noe av det mest spennende synes jeg, som lanseres nå, jo det av introduksjonen av Citrix Virtual Apps Advanced SKU for CSP. Tidligere så har man jo ikke hatt noe god vei å gå fra for eksempel CVA standard over til Citrix Cloud. Det har gjerne medført at man har fått en vesentlig kostnadsøkning ved da å gå over til CVA Premium Service, som har vært det eneste alternativet. Nå med introduksjonen av CVA Advanced Service, så får vi vesentlig lavere pris. Og når vi også kikker nå på den promoprisen som nå lansert, som vi skal se på litt senere, så også prisen nesten identisk med CVA standard. Så det å løfte kunder over til Citrix Cloud skal og vil bli mye enklere fremover. Kunder som i dag som eller partnere som rapporterer på CVA Premium, de må gå over til CVA Premium Service i Citrix Cloud. Så hva får vi ekstra da? Ved å gå over fra CVA standard til CVA Advanced, eller det å etablere kunder også på CVA Advanced, det jo det at vi får en del ekstra funksjonalitet. Man får selvfølgelig Hybrid Cloud-støtte. Kjører vi med CVAD standardlisenser on-prem, eller det gjelder alle on-prem-lisensene på CVAD, så kan vi ikke etablere et miljø i Azure eller Amazon. Så ønsker vi å gå for en Hybrid Cloud-løsning, så må vi benytte oss av Citrix Services. Vi får integrasjon med Windows Virtual Desktop. Så hvis vi ønsker å deploye Windows Virtual Desktop ved hjelp av Citrix-teknologi, så kan vi gjøre det. Man får tilgang til VM, man får tilgang til config-logging, man kan delegere administrasjonsrettigheter. Kanskje en av de viktigere er at man også får tilgang til Teams-optimalisering og autoscale. Og den sammenligningen her viser vel kanskje veldig bra hva det som forskjeller i forhold til CVAD standard som vi har i denne kolonnen. Mot da den nye versjonen som CVA Advanced Service on-prem i cloud. Så her det vesentlig mer som følger med. Og igjen det spørsmål underveis, bruk questions-feltet. Skal vi prøve å besvare det mens vi kjører presentasjonen her. Jeg sa jo at den forrige nyheten var veldig spennende, men det også denne her nyheten. Med det at Citrix nå lanserer promoprising for å hjelpe dere å flytte kunder over til Citrix Cloud og ta i bruk alle de fordelene som finnes i Citrix Cloud. Da har jeg egentlig blaret opp alt på en gang her. Så det denne incentive-prisingen, eller promo-prisingen gjør, det at vi får vesentlig lavere pris på cloud-servicene til Citrix. Priser som gjør at vi tilnærmet lik on-prem-prisene. Slik at kostnad skal ikke være et aspekt lenger, eller et hinder for å ta i bruk Citrix Cloud. For å få tilgang til denne promoen og promoprisingen, så må man fylle ut et enrollment form. Hvis dere ser i chatten i GoToWebinar, så har jeg lagt inn en link der det står CVAD Service Promo. Til et podioskjema som dere kan fylle ut for da å få tilgang til denne promoprisingen her. Dere har frem til 1. juni med å fylle ut dette skjemaet. Eller beklager. Denne promoprisingen gjelder alle nye kunder fra og med 1. juni. Promoen kan fylles ut nå de neste månedene,
Men vi anbefaler dere å gjøre det umiddelbart. For å kunne fortsette med promoprising etter 31. desember, så er det et krav at man rapporterer 100 brukere, nett new kunder eller brukere, på CVAD eller CVA service. Da vil man kunne fortsette å bruke denne prisingen inn og ut 2022. Denne promoen kan ikke brukes på eksisterende kundeløsninger som allerede etablert I Citrix Cloud. Marius, jeg vet ikke om du har noe å tilføye her? Jeg har fått noen spørsmål om det ligger noen forpliktelser bak det å på en måte melde seg på promoen, så jeg kan nå, hørte jeg ikke helt om du nevnte det, men I så fall så kan jeg bare reiterere at det det ikke, så det ligger liksom ikke noe, ja det ligger ingen forpliktelser, og sånn sett så det egentlig bare å melde seg på, I tilfelle man på en måte oppnår det brukerandalet som skal til før 2022, så det bare fint. Ja, og skjemaet må være fylt ut innen 2. august. I år. Men som sagt, fyll ut skjema med en gang. Det ikke noe commitment, det gir dere kun fordeler ved å fylle ut dette skjemaet. Når dere fyller ut skjemaet, som dere ser nå her på sliden, helt nederst på skjemaet så skal dere legge inn kontaktinformasjon på deres distributør og deres partner account manager I Citrix, hvis dere kjenner til det navnet. Det vil si fylle inn Thomas, Kent eller Frank avhengig av I hvilket land dere Vi veldig spent på hvor mange som fyller ut det skjemaet mens vi nå kjører dette webinaret. Så bare fylle ut mens jeg prater. Så dette enrollment formet ble tilgjengelig 11. mai. Man kan begynne å rapportere ved hjelp av denne promoen fra og med 1. juli. Det vil si juniforbruk kan rapporteres I juli ved hjelp av da denne promoprisingen. 2. august så avsluttes denne promoen, eller enrollmenten til promoprising. Innen 31. desember 2021 så må man ha rapportert 100 brukere I Citrix Cloud for å kunne fortsette å bruke promoprisinga inn og ut 2022. Kort oppsummert. Og så har vi kanskje en litt mindre morsom nyhet. Og det det at Citrix gjør endringer på on-prem prisinga si for første gang på mange, mange år. Så jeg vet ikke, Marius, har du lyst til å ta oss igjennom den biten her? Ja, jeg kan godt det. tvilsomme gleden. Ja, altså det jo som Frank nevner en av de litt mindre positive nyhetene, og det da en prisøkning som gjelder noen av on-prem-produktene. Kort fortalt så økningen på cirka 10%. Det kommer I effekt I augustforbruk, og dermed også september-rapportering. Prisøkningen gjelder ikke hardware-produkter eller Estevan. Og årsaken til at vi gjør økningen nå først og fremst så enkel som at vi ikke har gjort noe på 10 år. Ikke så lenge programmet har vært, meg bekjent. Men produktene har derimot endret seg svært mye over den samme perioden. Og så går det an å håpe på at det tar 10 år til neste prisoppgang, men der skal jeg ikke forskuttere noe. Men det jo gode nyheter også, som Frank nevnte tidligere. Så fordi av dere som kan kjøre noen av kundene på Virtual Apps Advanced Service,
så vil jo denne være priset lavere til og med en gamle CVAD Premium on-prem. I tillegg så fjerner vi jo straff på Cloud Flex-prisingen. Og så til slutt så er det jo promo for Cloud som da løper ut 2022. Så for de som vurderer Cloud som alternativ eller tillegg til on-prem, så er det gode muligheter for at summen av endringene i on-prem og Cloud ikke nødvendigvis slår negativt ut, og for noen kanskje til og med positivt. Så det ikke så mye mer å si om, om prisøkningen, tror jeg. Frank? Nei. Men det som er viktig å ta notis av her da, for alle dere partnere, det er jo det at det trær i effekt fra august 2021. Det vil si rapporten som leveres i september 2021, vil da få en prisøkning på 10%. Så det er viktig da i forhold til da videre fakturering til kunder og slike ting. I forhold til en promo som vi snakket om tidligere her, og i forhold til prising og slike ting, så kan jeg bare kjapt si at jeg har gjort en enkel kalkulering i forhold til hva vil det faktisk være, faktisk prisforskjellen på å flytte en kunde fra Citrix Virtual Apps standard on-prem til Citrix Virtual Apps Advanced Cloud. Og i dette tilfellet så har jeg brukt 500 brukere. Mange partnere har mindre, mange partnere har mer. Så bare et eksempel, 500 brukere. Så med promoprisinga som vi nå kan kjøre ut 2022, så er kostnadsforskjellen fra september i år $100 mellom on-prem og Citrix Cloud. Så når vi da ser på alle fordelene som vi får med Citrix Cloud, og da betaler $100, 800 kroner da, mer i måneden for å få så mye mer, bør være en no-brainer. Det øker til ca. $1000 etter 2022 når promoen forsvinner, men vi vet jo heller ingenting hva Citrix kommer med da når den promoen forsvinner i forhold til priser og slike ting. Så som jeg sa, utrolig spennende det Citrix gjør her nå i forhold til da å få flere over på Citrix Cloud. Og hvis du er usikker på om Citrix Cloud er bra, så kan jeg si at det er veldig bra. I Norge så har vi mange partnere som bruker CSP eller bruker Citrix Cloud Services. Og derfor så har vi også behov for å enkelt kunne administrere og utvide eksisterende løsninger på en bedre måte enn det som har vært tidligere. Derfor har Citrix nå introdusert det vi kaller expansion SKUs. Expansion SKUs, det er SKU som vi benytter for å utvide eksisterende cloud-løsninger. Og expansion SKUs gjør også da at vi kan co-terme bestillingene våre, lisensene våre, slik at alle lisenser på en og samme tenent går ut samtidig. Så når dere skal utvide nå, utvide Cloud Tenants med flere brukere, så bruker vi da Expansion SKUs. Og de har selvfølgelig null i kost. Citrix har også lansert en del nye ting i Citrix Cloud og for CSP-programmet. En av de tingene er det som heter App Protection, som er funksjonalitet i Citrix Workspace app, og vi har også fått tilgang til ADM service. Dette er noe vi skal prate om mer på et senere tidspunkt. Vi har brukt veldig lang tid allerede, så vi raser litt videre, fordi Kent skal også få prate litt i gang. Så Kent, da kan du gjør jeg deg til presenter her. Yes. Mens vi venter på Kent, Marius, er det noe vi har glemt? Nei, føler du har fått dekket det meste? Ja, og er det noen spørsmål, så er vi bare en e-mail unna.
eller en telefon, så vi I Commaxx her alltid for å hjelpe dere. Ser ni min skjerm nu? Jeg får ta inn en fråga til deg, Marius. Kjør. För att nå promopriserna 2022 så står det 100 stycken per sista december. Ja. Är det usage sista december, det vill säga rapporteringen januari 2022? Det är strängt att rapportering, men hoppas att det är så pass I gränsland så ta tag eller sänd en händelse till till Commaxx och så ser vi på det samman för det då hörs ut som att det då blir rapportering I januari. Så och såna typer scenarier kan man att vi klarar att fixa upp I. Okej, tack. Gott. Jag hoppas att ni ser min skärm. Någon kan få bekräfta det. Yes. Bra. Som sagt, vi har utnyttjat våran halvtimme redan här och men jag hoppas att ni har tid att lyssna över på det här. Vi har några slides kvar när det gäller den här grunddragningen och den första här nu är Workspace Essentials som jag har ligger mig varmt om hjärtat. Jag har haft ett väldigt massa möten och demat och allting när det gäller Workspace Essentials och äntligen så finns den även inom CSP-programmet. Workspace Essentials är ju en komponent från Citrix som gör vad ska jag säga? Jag hade en kund för något litet tag sedan som sa så här, vi vill ha en plats att gå till för alla våra användare där vi kan få alla våra applikationer med en och samma login. Och det är exakt det som Workspace Essentials gör. För er som har tid att stanna kvar lite längre så kommer jag dema den här om några minuter. Men den ger alltså single sign-on till alla SaaS- och webbapplikationer oavsett vart de ligger. Om de ligger ut på internet eller om de ligger on-prem. Den innehåller multifaktorautentisering med Microsoft eller Google eller Citrix Authenticator. Det ingår SAML templates I den här och man får även usage analytics för SaaS och webbapplikationer. Så att det är en riktigt, riktigt trevlig komponent. Man kan även utöka det med extra säkerhet, det som heter då Secure Workspace Access. Och då får man en räcka av säkerhetskomponenter I den här som höjer säkerheten med Secure Browser. Man kan ställa in att användaren får inte skriva ut från en webbapplikation till exempel. Eller de får inte kopiera filer. Och så. Man kan lägga på ett watermark. Man lägger på kryptering av information och det som skrivs. Så att om man har ett virus eller en keylogger eller någonting sånt där så kommer man inte kunna se det. Och det som är intressant med den här, jag menar, man har aldrig någonsin sagt att Citrix det är jättebilligt. Men det är ingen kund hittills som har hickat när vi har pratat om pris på den här. Nu ska vi säga att alltså, som ni såg, det här kommer att släppas den 16 juni, vilket är rätt snart. Vi har inte fått alla prislistor och skjon och så vidare än. Vi kommer att skicka ut det så fort vi får det. Det kommer att vilken dag som helst. Så att ta de här priserna lite preliminärt, men ungefär så här kommer det se ut. Så att för en Workspace Essentials med alla de komponenterna som jag pratade om alldeles nyss så betalar ni 308 per användare och månad för Workspace Essentials och 641 för Workspace Secure Workspace Access. Och det är då för Tier 1-priser. Så att det är ingenting som är så där jättedyrt och man, alltså, jag pratar med kunder som betalar mer än så här bara för sin tvåfaktorautentisering idag. Så att man får väldigt, väldigt mycket för pengarna, tycker jag i alla fall. För er som har tid att stanna kvar som sagt så kommer jag att dema den här alldeles snart också. Jag gjorde bara ett litet exempel här också prismässigt och det här är faktiskt, jag hade en CSP-partner jag pratade med häromdagen. De hade just det här caset. Deras kund hade ungefär 100 användare. 80 av dem kör bara SaaS och webbapplikationer. Och där räknar vi in Windows 365. Då. Och de kör inga Windows-applikationer alls överhuvudtaget. Då. 20 av de här deras användare de behöver access till Windows-applikationer. För de körde ekonomisystem och lönesystem.
som vår en Windows-applikation. Så i det här fallet så behöver kunden 100 stycken Workspace Essentials licenser för att ge den funktionaliteten. Och så behöver de 20 stycken licenser för SEVAD standard för Azure. För det här fallet då så väljer kunden att köra Windows Virtual Desktop med SEVAD standard. Och vad SEVAD standard ger, den ger väldigt massa olika funktionalitet då till Windows Virtual Desktop. Men två saker som var väldigt viktiga för den här kunden, det var det att när man lägger på SEVAD på Windows Virtual Desktop, då behöver man inte längre domänansluta den här Windows Virtual Desktop-maskinen. Vilket gör att i det här fallet behöver kunden inget AD. Så att kunden kan logga in, kundens användare kan logga in med sitt Microsoft-login. Eller Google om de skulle vilja det. Men i det här fallet, eftersom de kör Windows 365, så loggar de in med sitt Windows-login och behöver inte ha något AD. Så även de servrarna kunde man ta bort i det här fallet då. Så att den totala kostnaden för den här kunden hamnade på $420 i månaden för Citrix-licenseringen. Sen tillkommer naturligtvis Windows 365-licenserna, det är ju inga konstigheter med det. Och sen tillkommer också Azure Consumption för Windows Virtual Desktop. Men genom att man då väljer att köra Citrix på Windows Virtual Desktop så får man med Autoscale. Och Autoscale ser ju till att man bara har maskinerna igång när det är användarens inloggad. Sen tas de bort så att de inte kostar pengar. Jag tycker det här var ett rätt intressant use case. Lite andra nyheter som kommer strax är Citrix Analytics för performance och security. Och sen den är som kallas för SIA, Secure Internet Access. De licenserna kommer också för CSP här inom kort. Thomas. Ja, tack Kent. Nästa steg. Ja, vad är det som händer nu då? Förutom att det snart är helg. Vi har väl inga förhoppningar eller förväntningar rättare sagt att det ska rasa in nya Cloud CSP-användare nästa månad. Men vi har stor förhoppning om att ni börjar tänka på det här ordentligt. Och det vi förväntar oss kanske mer är att alla partner, oavsett om ni har för avsikt att gå till cloud i juni, juli eller kanske rent av november, fyller i den här enrollmenten som finns i chatten som Frank har lagt ut. Det kostar ingenting, det är inget commit, ingenting. Men det gör det betydligt enklare den dagen under 2021 ni vill börja nyttja Citrix Cloud för CSP. Sen har vi lagt upp en 4 stycken till webbinarier för att, som vi säger då, ta våra partners Citrix CSP-resa från ax till limpa. 3 juni, 17 juni, 24 augusti och 31 augusti. De här finns med i de inbjudningar ni redan fått. De finns även på våra hemsidor, Commaxx.se respektive Commaxx.no då. Där vi hoppas att vi kommer få se många av er. Det var väl egentligen det vi hade, Kent. Yes. Ja, och 19 comment. Vi har allerede fått enrollments. Så jag har fått besked om partners har meldt seg på allerede. Perfekt. Alltså, vi kan ju komplettera det också med det Thomas sa här med den här formen att gör det så fort som möjligt så är ni säkra på att ni får de här incentives och de här rätta priserna alltid. En annan anledning att göra det så fort som möjligt är för att ni slipper ha mig, Thomas eller Frank jagande er tills ni har fyllt i det. Så att det kan ju också vara så att ni slipper oss under sommaren när ni jagar er. 9 minuter överdragen tid. Jag hoppas att ni tyckte att det var värt det. Nu kommer jag att prata lite grann mer om Workspace Essentials och även dema den. Och sen kommer jag också prata lite Control App för er som service provider. Jag hoppas att ni har tid att stanna kvar och försöka hålla mig till innan klockan 2. Workspace Essentials. Som jag sa alldeles nyss. Jag tycker det är en fantastisk produkt och väldigt bra prisat. Och det man kan sälja den här till, det är ju även kunder då som inte kör Citrix idag. Jag menar, alla kunder idag har ju samma utmaning.
Och det är ju det att hur ska vi kunna presentera våra applikationer till våra användare så att de enkelt når alla system och enkelt loggar in. Och det är ju den här varianten så att säga som Workspace Essentials då ska lösa och svara på. Och det är ju det vi har jobbat med när det gäller Citrix och sen när Citrix kom så har det alltid varit det här konceptet. Och för alla användare idag så ser det ju ut så här. Vi har en väldig massa olika URL:er och användarnamn och lösenord. Och idag räcker det inte med den här post-it-lappen och klistra fast det under tangentbordet. Utan vi behöver mer avancerade system. Och då är Workspace Essentials en ypperlig lösning för det här. För att komma åt alla applikationer och alla system vart de än finns någonstans. Och som jag nämnde lite snabbt tidigare. Och det ingår ju då egentligen fem komponenter i Workspace Essentials. Den första är ju då det här med directory. Och som jag sa tidigare så är det så att man kan autentisera sig till Workspace Essentials antingen naturligtvis via sin AD. Men det funkar även med en Azure-login eller en Google-login. Så att användaren måste inte läggas upp ett AD för att kunna använda den här. Och det kan ju antingen så har man en liten kund som inte har ett AD eller så behöver ha ett AD för någonting annat. Så kan man använda då Microsoft login eller Google login. Eller till exempel att man har ett AD men man tar in konsulter eller extra personal eller någonting sådär och inte vill lägga upp dem i AD. Då kan de logga in med sitt Google Authentication. Sen ping vet jag faktiskt inte ens vad det är. Jag vet inte om det finns i Sverige. Okta finns i Norden. Men jag har ingen kunskap om deras katalogtjänst. Så jag lämnar den därhän så länge. Den andra biten då, det är ju att med Workspace Essentials så kan man nå alla webbapplikationer vart de än ligger någonstans. Så att oavsett om de ligger på internet eller om de ligger on-prem. Så att har man en webbapplikation som ligger on-prem så sätter man in en gateway-maskin på det interna nätet och då så publicerar man den webbtjänsten till Workspace Essentials. Jag ska visa alldeles strax också hur det ser ut i verkligheten. Multifaktorautentisering, tvåfaktorautentisering ingår. Så att man, och det här är ju jätteviktigt och här vet ju ni precis som jag att med allt jobba hemifrån som skedde i panik för ett år sedan ungefär. Så har vi massa användare idag som sitter och jobbar hemifrån som inte använder tvåfaktorautentisering. Det kanske inte är så där riktigt perfekt lösning via VPN eller vad det allt nu är. Så här slipper vi VPN helt och hållet och sen så får vi med den här tvåfaktorautentiseringen. Sen använder man Microsoft, Citrix eller Google Authenticator för att logga in i sitt system. Det följer med en variant av Analytics. Analytics finns ju som ni förhoppningsvis vet i en massa olika delar eller utgåvor från Citrix. Det här är en väldigt enkel analytics, men den visar åtminstone hur många användare ni har som kör de här systemen. Hur mycket data de tankar upp, tankar ner. Om de har problem med sina inloggningar. Så en väldigt, väldigt basic funktion. Man får åtminstone en grundläggande statistik hur saker och ting ser ut. Och om man har en kund som har en Citrix-miljö sedan tidigare. Så kan man publicera den Citrix-miljön till Workspace Essentials. Så att har de en Citrix-miljö och publicerar desktop eller applikationer så kan man även få in den i den här Workspace Essentials. Så man måste inte köpa Citrix Cloud utan man kan publicera det på det här sättet. Sen finns det naturligtvis en baktanke i det här och det är att man ska flytta kunden till Citrix Cloud helt och hållet. Och som jag har hört nu från Frank när det gäller Promos och allting sånt här så är det ju dit som Citrix vill att alla användare ska ta vägen i Citrix Cloud. Det finns ju en väldigt massa fördelar med det. Men sen när det här är klart så för min del så ser det ut så här när jag loggar in. Jag får alla mina applikationer och så vidare på ett och samma ställe. Och så hoppar vi över den där. Så, jag kan försöka visa om saker och ting fungerar. Som du ska. Så här ser det ut för mig. Nu ska jag bara flytta på mig och hämta min telefon.
Och det var ju jäkligt spännande, för då kan jag inte dema den här, för jag har ingen ström i min telefon. Det var väl en bra förberedelse. Jag har förberett allting annat, jag har testat att saker och ting fungerar. Och sen så har jag lyckats få slut på ström i min telefon. Så att det här är ju ett typexempel på vad man ska tänka på när det gäller det här. Då går det inte så bra. Jag kör demon på slutet istället när min telefon har fått lite ström. Väldigt pinsamt. Så tänkte jag att jag skulle prata lite grann om nyheterna från Control App som är intressant för er som service providers. Det här ska inte bli en jättelång dragning, utan jag tänker snabbt gå igenom nyheterna som har hänt, som har kommit från Control App sista dagarna här. Och de nyheterna heter då Remote DX och Edge DX. Och det handlar om här, det är det som då Citrix, eller som Control App kallar för Monitoring the Last Mile. Det vill säga att hantera kommunikationen. Control App är ju normalt för att övervaka och hantera Citrix-miljöer eller andra former av virtualiseringsmiljöer. Men det här hanterar eller användarens enhet, oavsett vart den finns någonstans. Så att även om användaren sitter hemma och jobbar, så kan man via den här delen då hantera användarens enhet. Så att vi har våran miljö, vi har våran Microsoft Citrix, VMware, Nutanix, AWS eller vad det är för någonting. Där vi kör våra applikationer, där har vi den delen har vi alltid kunnat övervaka med Control App. Nyheten här nu, det är ju då att med den här real-time DX, remote DX, så kan vi även kontrollera och hantera den fysiska klienten ute hos användaren, om de då kör en Citrix eller en VMware-miljö. Så att det här är den här komponenten, Remote DX, den visar information om hur saker och ting fungerar för användaren. Så att det man får upp är en sån här ruta, så där man då kan se hur det fungerar för användaren när det gäller nätverkskommunikation till exempel. Här ser vi att den här klienten finns i London, den använder ett Intel Wireless-kort, den har 138 megabits kommunikationshastighet, den har 2% packet loss och så vidare och så vidare. Så att man kan få information där, så när användaren ringer in och säger att jag har problem, eller förhoppningsvis så gör man det här så att helt ser det här i förväg, då får upp ett larm som säger att nu den här användaren, han har helt plötsligt väldigt låg brandbredd eller väldigt hög latency eller någonting så där i sin kommunikation. Så kan man få en förhandsinformation och en varning om de bitarna. Så att det här, som sagt, den här visar bara information. Här kan man inte göra någonting då. Utan då det här är då för att se kommunikationen för användaren. Sen som vi då snäppar upp ett steg till den som heter Edge DX. Då är det då kan vi kontrollera och hantera den fysiska klienten ute hos användaren. Så det är inte bara information, utan då får vi också väldigt mycket mer information. Oavsett om den här kör Windows, om den kör Mac, om den kör Linux eller om den kör Eagle OS. Så kan vi då få information och hantera användarens klient. Och som ni ser på den här bilden, så ser vi att vi kan till och med, vi får också information vart den här användaren finns någonstans rent geografiskt. Och även den informationen kommer in då. Och sen så lite svårt att se, det kan det är lite litet. Men vi ser här vilka användare det är, vilken sorts användare det är, vilken sorts klient det är. Nätverkshastighet, vi kommer att se vilken processor han kör. Hur mycket minne det finns på den här maskinen, om det finns några problem med inloggningen eller något liknande. Så vad den gör det är att den observerar, analyserar och optimerar för användaren. Och jag har testat den här lite snabbt på en maskin som var väldigt långsam och hade lite bekymmer och så vidare. Och den gjorde väldigt mycket när det gäller optimeringen på den här maskinen. Jag fick väldigt mycket bättre prestanda och hastighet när jag införde den här då, för att testa det här.
Vi har också någonting som heter Schedule Triggers som är en nyhet från Control App. Och Schedule Triggers, det är ju det som ni vet, så kan man automatisera saker och ting med Control App. Det vill säga att om någonting slutar, om X händer så gör det här. Om printspolen slutar och om printspolen stannar på min Citrix-server så startar om den och så vidare och så vidare. Det som är nytt också, nu kan vi även schedulera triggers. Det vill säga att vi kan säga att den här tiden, klockan 4 i natt, så ska vi göra det här. Så att vi kan få triggers som går igång på ett visst klockslag, som också är en nyhet. En annan sak som inte är en nyhet då, utan som har funnits ett tag, som jag tycker är en fantastisk komponent för er som service provider, är det som heter ScoutBees. Och det ScoutBees gör, det är att den simulerar en användare. Ni lägger in en scout, sån här scout, som då gör någonting mot er miljö. Säg till exempel att var 15:e minut, var 30:e minut eller en gång om dagen eller vad ni vill, så ska den här logga in som användare X och starta applikation Y. Och får ni då, om det här avviker från det normala, så ska ni få ett larm. Så att ni kan i förväg, innan användarna börjar ringa till er och säga att jag kommer inte in eller jag kan inte starta ekonomisystemet eller journalsystemet eller vad det är för någonting då. Så kommer ni med hjälp av den här då få information som talar om att det inte fungerar eller att det är långa svarstider eller vad det är för någonting. Oavsett vilken miljö som ligger i bakkant här, om det är Citrix eller om det är VMware eller om det är Microsoft. Jag ska inte köra någon demo här på den där. Vi hoppar över den där också. Licensieringen hoppar vi över. Vill ni testa Control App så är det fantastiskt enkelt. Ni går till controlapp.com, ni laddar ner en free trial, ni installerar den och sen så är den igång och kör. Så att här säger man att det tar 5 minuter. Ja, ungefär där hamnar man. Så att det går otroligt snabbt att komma igång och testa Control App och Control Apps lösningar. Det här var Control App i rekordfart. Jag vet att ni vill ju se hur det här ser ut i verkligheten. Det är det som är intressant. Och därför har vi en specialsession för er den 9 juni mellan klockan 14 och 15. Så kommer Control App att köra en specialsession för er som service provider, som Commaxx service providers. Där Peter Knapp kommer att dema hur det här ser ut och hur det här fungerar. Framförallt det här med hur ni kan övervaka och hantera och se era kunders maskiner. Så att boka in det, jag kommer att skicka ut en länk till det webbinariet till alla er som är med här idag. Nu ska vi se. Innan vi avslutar för dagen så ska vi ta och se hur det här fungerar. Nu har jag fått 7% ström i min telefon. Så nu kan jag starta min authenticator. Så jag ska logga in i min authenticator. Jag ska starta den här och så ska vi slå in min tvåfaktorautentisering. Nu har ni har 5 sekunder på er nu att hacka mitt lösenord, vilket ni inte hann. Och så får jag det där. Det är ju trevligt. Det är lite demospöken idag. Det är så det ska vara. Det är ju fredag och allting. Så där. Går det lite bättre. Så här ser det ut. Nu har jag loggat in i Citrix Workspace. Och så här ser min ut. Här har jag nu webbapplikationer som jag har publicerat. Jag har mina desktops som jag har publicerat både från Azure och från min on-prem-miljö. Det är inga nyheter, inga konstigheter. Jag kan också nå mina filer från den här. Det ska jag säga, det är en add-on och den ingår inte i Workspace Essentials, utan det är något man får lägga till om man vill använda det som tidigare heter ShareFile då. Men här kan jag, om jag vill, publicera ut användarens filer också, oavsett vart de ligger. Så i det här fallet, om jag klickar på OneDrive så får jag upp mina OneDrive kataloger. Jag kan till och med i mitt fall få upp min Dropbox. Det här är min privata
Dropbox. Men framförallt så kan jag ju nå mina nätverksenheter. Så det här är ju en katalog som ligger på en server som står i våran datahall i Solna. Så att från mitt webbinterface så kan jag nå on-prem filer, vilket är intressant om man har kunder som har krav på sig när det gäller vart man får lägga filer någonstans. Men om vi tittar på det här med applikationer, om jag nu startar den här, det här är en rätt töntig demo egentligen, men om jag startar den här Storage Zone Controller, så det den här gör, den lägger helt enkelt bara upp en webbsida som säger Citrix Sharefile. Och det här är en webbsida som ligger på en server som står hos oss i Solna. Så att den här visar en intern webbserver. Jag har inga bra webbapplikationer on-prem, så därför är jag inget coolare att visa den här. Men det här visar att jag kan nå. Jag har alltså satt upp en, tittar man på URL:en här uppe så ser man att så netscalergateway.net och så står en jättekonstig kod före dem. Och det här är då via den gateway som jag har satt upp. Klickar jag nu på eMarketeer, som är det här programmet som vi använder för att skicka ut mail till er. Så som ni märker här nu, så jag klickade på den. Jag har inte angett någon URL. Jag har inte angett något användarnamn eller något lösenord. Utan jag har loggat in här nu helt enkelt med en single sign-on. Med mitt meddelandet som jag har när jag loggar in i Workspace Essentials. Och sen kan jag naturligtvis också nu starta Excel eller Word eller vad jag nu vill göra för någonting som är mina normala, mina vanliga filer. Vilket jag inte ska göra nu. Så, jag känner att jag pratade i supertempo här nu. Men det där var faktiskt det jag hade och jag vet inte om mina kollegor har någonting att tillföra. Frank eller Thomas. Jag kan meddela att jag har fått våran första enrollment i alla fall. Perfekt. Ja. Och rapporter ser jag på hugget. Jajamän. Frank, har du någonting att tillföra innan vi avslutar? Du är mutad om du säger något. Nej, det verkar inte som Frank hade någonting att säga. Men i Sverige vill jag bara tacka för visat intresse. Jag hoppas att det var intressant. Hör av er med frågor och så vidare. Vi kommer att ta kontakt med er så fort vi har alla priser exakt. Och informera er om dem. Skicka ut prislistor och så vidare naturligtvis som vanligt. Och som sagt, jag rekommenderar att titta på Workspace Essentials och vad det innebär. Och vilka möjligheter det är för era kunder. Så, om det inte var någonting mer, vi ska inga mer frågor att komma in i alla fall. Så att, då vill jag bara säga tack för idag. Ha det jättebra. Och en trevlig helg. Hej!